Dag i dag. Du fyller 30. Helt fantastiskt. 30 år gammal. Ja, precis. Och det är bara så att jag är några år äldre än dig. 37. Ja, nästan. 36. Så du kommer också att bli 36. Nej, inte mellan alla. Du blir 46. Ja, då blir jag 46. Precis. Jo, och det känns ju så roligt också, Micke. Vi har ju som... Det är så roligt med gemenskapen också vi har. Och när du brukar ringa mig och sådär, det känns så roligt. Alltid. Och så är det så kul när du är med i successkören. Du är riktigt, verkligen plikttrogen. Och du kommer till och med i tid före oss. Ja. Före körledarna. Så du är verkligen på plats. Verkligen. Och det känns så roligt. Och jag tror Mona har något att tillägga. Jo, jag har ju träffat Micke i några år, för jag har ju sjungit då i olika dansorkestrar från 1985 började jag. Alltså började jag 1987 med Norra Kust, och så har jag varit med i Leif Christers, och så har jag haft egen orkester mellan 92 och 99. Sen har vi börjat köra tillsammans då 2001. Och så har du alltid varit på FUB-dansen. Och sista åren här så har Micke alltid kommit och uppträtt med oss. Alltid sjunger någon låt. Och jätteduktig. Och ja, sen blev det som det blev med eran kör. Så han har ju börjat med success härifrån. Vi tänkte så här, de heter Process i Luleå. Då får vi heta Success i Boden. Ja, precis. Det är samma sak. Och så ska jag sjunga nu en sång till dig. Och Micke vill ha en kärlekssång. Och den här heter Mitt hjärta är ditt.